10. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Start 50, höger 4 plus 50. Höger 2 över krön 50. Vänster 5, 30. Lyft 30. Vänster 5 minus över krön 80. Vänster 6 över krön till höger 3, hinder inåt. Nu har vi vänster 5 minus 80. Höger 5 plus över krön 80. Varning vänster 2 halvlång över krön. Håll in. Till vänster 3 plus 1. Vänster 3 plus över 2 krön. Till höger 5 plus. I vänster 4. Här nere. Vänster 3 plus. Till höger 5. 50. Höger 3 plus över krön 50. Nu har vi höger 5. 30 till vänster 4 minus till öppen vänster 1 i vägskäl. Nu har vi höger 4 minus halvlång, nyper till 2 plus över krön här, sten inom 30 till vänster 2 plus 1. Vänster 2 plus här i höger 5 minus i vänster 2 i höger 5. Vänster 2 i höger 5, vänster 4 plus 30 till höger 4 minus 30. Varning vänster 2 plus över krön 30. Höger 3. 50 till vänster 5 till höger 3 minus 40 till vänster 3. Vänster 3 30 här, höger 2 plus halvlång sten inom. Till vänster 2, vänster 2 här, kom igen. Vänster 2 30, höger 4 minus över krön 50. Vänster 4 över litet krön, höger 5 plus. Vänster 4 över litet krön, höger 5 plus. Vänster 4 60, tar i höger 3 plus halvlång 40. Sen har vi vänster 4 lång över krön, stein inom här nere. Yep. 40, sen har vi höger 5 plus 40, lyft 40. Höger 4 minus över krön till krön 30. Vänster 4 halvlång över krön 60. Höger 4 minus över litet krön, öppna över krön 50 här. Det är vänster 3 plus 120. Vänster 6 över litet krön. Vänster 6 över litet krön till höger 4 lång, öppna över litet krön 30. Vänster 5 minus 60, så har vi höger 3 plus halv lång 60 här nere. Då har vi höger 4 sen. Kom igen, kom igen. Höger 4 60, mål i vänster 4 plus lång 50. Då har vi vänster 5 minus 120, stopp. Fy fan vad kul, kom igen, kom igen. Fy fan vad kul. Och så bromsar rakt på pejl. Vad bra, det var ju gutt då. De börjar undra varför vi gör så. Åh, det är gott in i helvete! Fräckt!